Oh, det där blåser ännu mer. Och vågorna kommer och vattnet kommer upp i båten. Och det blev storm. Och vågorna, de for. Och Jan, han hjälpte mig. Vi hjälper till med ljudet. Och så blev det ljud. Sen dess har inte jag sett min pappa, för han försvann i de stora vågorna. Jag är ledsen nu, när du tänkte på pappa. Men du, du ska ju bli en prinsessa. Varsågod. Tack! Ja, men det ska jag ju. Han kommer ju att hämta mig en dag. Och jag får bli prinsessa. För han är kung på en öde ö. Och jag blir så vacker. Åh, vad fin prinsessa jag blir. Undrar om prinsessor går så här långsamt? Tror ni det? Ja. Det tror ni. Tänk om de går fortare då? De kanske trippar fram så här. Eller de kanske snurrar så här. Åh nej, vad jobbigt att gå runt så hela dagarna. Nej, jag tror jag går som jag brukar gå. På vanligt sätt.